Är du framme? Alltså det här skeppet är väldigt konstigt. Den står upp och ner i luften och bara väntar. Nu skjuter han lite. Han tål det. Det är en reclaimer, så det är inte så konstigt. Det är den här stora... Nu ska jag få se på något smaskigt här. Observera den här. Som att stoppa in en smörkniv i en järngryta. Där vi lotar sen. Gör bara soft F på den. Ja, hur vet man det då? Sådär. Nu, låt den vara nu. Okej. Okay. Ser vi något mer fientligt skepp här? Var det där perfekt landning? Oh shit! Vad var det där? Vad var det där? Wilmer Rocks. Oh, det är en... En vas, massa småskepp och grejer. Det här var läskigt. Det är Starfarer, men inte den som skjuter. Den är tank. Vart är den som skjuter något? Ett småskepp som står nästan vid marken. Ja. Ser du? Infernos. Den är grön. Nu vet man vilka som är vilken nu då. Jag fick ner en i alla fall. Ja, du fick ner den här Starfarer. Drömmar här. Wow. En Cutlass Black var det. Har vi mer då? Ja, vi har en annan spelare, Oramar. Ja, ammunitionslåda identifierad. Ja, jag tror att alla är nere. Mm. Ja, jag stannar väl i luften, tänker jag, utan han har också en Vanguard, ser jag. Ja. Skjuter han på mig? Nej, jag kan se honom.